Med det här stället så vill vi att det ska bli en destination. Vi vill att folk ska kunna komma hit och ha semester och spendera några dagar här i naturen. Mitt namn är Martin Weinhult. Jag kommer ursprungligen från Uppsala, men nu bor vi här med familjen i Lundhöje utanför Hässleholm. Vi flyttade dit för 1,5 år sedan och bygger upp ett ställe för turister med hotell, vandrarhem, café, campervan site och massa annat kul. Vår bild av Klar så här långt är väldigt positiv. Sammanlagt har vi beställt 3 omgångar. Så har vi nog köpt 20 fönster ungefär och 10 dörrar. Vi hittade ingen leverantör som uppfyllde våra krav på kvalitet och pris. Alla fönster och dörrar som sitter på plats nu är otroligt snygga. Vi är väldigt nöjda med både kvalitet och bemötandet vi har fått av kundtjänst. Vi skulle absolut rekommendera Klar till andra som letar fönster och dörrar